När säsongen 2010-2011 tog slut kunde HV71 se tillbaka på en grundserie som man återigen vann. Sedan 2004 har klubben vunnit 5 seriesegrar, en svårslagen svit. Men årets grundserie var jämnare än någon av de tidigare och i sista omgången stod mycket på spel. När det började rasa mot slutminuterna där så vet inte jag egentligen. Jag vet att det har varit jämnt i Karlstad. Men jag vet inte hur deras resultat ser ut. Men vi fokuserar ju på våra matcher och vi vet att Södertälje måste vinna för att ha en chans att klara sig kvar i elitserien och slippa allsvenskan. Så att vi står ju i valet och kvalet. Ska vi ta målvakten eller ska de ta målvakten? Och vi tar väl beslutet. Mycket tack vare att vi får en utvisning med 3 minuter kvar, men vi bestämmer oss för att vi avvaktar och hoppas på att de tar målvakten och på det sättet försöka få dit pucken. Och det är precis vad som händer. Vi får en 2-mot-1 situation där jag och Falk kommer och Falk lägger över pucken till mig och det är bara tom kasse. Så att väldigt, väldigt konstigt. Och sen hade jag naturligtvis ingen aning om att just det målet avgjorde att vi skulle vinna serien. Det 3 lag på samma poäng, samma målskillnad men med fler gjorda mål. Det är helt ofattbart. Men snacka om game winning goal. Ja, det var det ju. Det var väl på tiden att jag fick göra ett sånt med. Seriesegen hamnade i skuggan av det tidiga uttåget i kvartsfinalen. Serien mot AIK har analyserats och kommenterats i massor och Johan Davidssons känslor sammanfattade på ett bra sätt. Det kändes som att de kunde i stort sett skjuta åt fel håll, men på någonting hade pucken tagit och studsat tillbaka och in i mål. Va? Så det var bara så det kändes i alla fall. Och det är ingen rolig känsla när man är i ett slutspel. Johan, om vi tittar på säsongen, ditt år för din egen del. Vad säger du i stort så här, om du får sammanfatta den här säsongen för din del? Ja, först och främst så hade jag väl min bästa sommarträning på jag vet inte hur många år. Hel och frisk och kunde löpa och trycka på ordentligt. Så att jag kom in med ett jäkla självförtroende inför den här säsongen. Fick väl inte igång det direkt i början. Skyllde väl lite på att man börjar bli gammal och det tar längre tid att komma igång. Men jag var väl lite irriterad där att jag inte tyckte att jag fick ut max av mitt spel. Men sen sakta men säkert så gick det lite bättre. Det gick bättre och bättre för varje dag som gick. Känslan i kroppen var bättre. Sen började jag ju tyvärr under karriäruppehållet. Så började jag under det landslagsspelet. Började ju tyvärr få ont i knät och det var ju lite irriterande. Men samtidigt så var det på något konstigt sätt. Så spelmässigt var det inte bättre tycker jag väl inte. Men poängmässigt så gjorde jag mer poäng under den tiden jag hade ont i knät, vilket är väldigt konstigt för så ska det ju inte fungera egentligen. Men, så att det funkade ju, det höll ju ganska länge, men till slut så kände jag att det var ohållbart. Alltså, det var inte värt det att spela på det sättet och jag gjorde bedömningen att jag inte skulle klara säsongen ut på det sättet. I alla fall så hade nog magen varit väldigt dåligt av alla Voltaren. Så att vi tog beslutet, jag, Hassel och Forstermark tillsammans, att det är lika bra att vi gör en operation, gå in och kolla och se vad som ligger i vägen och plocka bort det för att sedan kunna vara med till slutspelet. Då. Så det gjorde vi och jag hann väl med nöd och näppe tillbaka innan slutspelet. Fick lite bakslag i andra matchen som jag var tillbaka, men i slutspelet sen så tycker jag inte att jag kan skylla någonting på smärta, utan det var andra faktorer kanske som gjorde att man inte spelade sin bästa hockey, men det var ändå så här efterhand känns det som att vi gjorde rätt, för att det hade inte funkat om man hade fortsatt. Du är inne på det, mycket poäng, 37 poäng på 40 matcher i år, ännu en säsong med mycket poäng, men du, 0 tacklingar på 40 matcher. Nej, skitsnack. Möjligtvis att mina tacklingar är så dåliga så att de inte räknas.
Är det Törnberg som har kommit på den statistiken? Eller står nej, det är faktiskt hämtat från hockeyligan. Ja, det är pinsamt. Ja, jag får be om ursäkt. Jag ska ändra mig till nästa år. Men jag vet att jag har någon i alla fall. Johan, om vi kollar på utanför hockeyn så blir du pappa under säsongen. Hur har det påverkat dig? Bara positivt. Varit väldigt spännande och rolig resa som har pågått nu i 6,5 månader ungefär. Har väl som alla som får barn första gången fick väl en smärre chock efter ett tag när det här gulliga och härliga lägger sig och de tunga nätterna börjar. Då var det väl ganska jobbigt, men Lena har varit fantastisk och dragit ett tungt lass, och sen har vi naturligtvis fått hjälp av föräldrar som har hjälpt oss och så här, men nej, vi har växt in i det mer och mer, och nu har man ju kommit över den där 3 månaders spärren som många pratar om, och efter det så har det väl bara varit nedförsbacke. Det har varit väldigt, väldigt roligt och väldigt enkelt och kul.